Fem personer fördes under eftermiddagen idag söndag till sjukhus, varav två med allvarliga skador. Detta efter att två bilar frontalkrockat på länsväg 154 norr om Ullared. Larmet om den här olyckan kom in strax efter klockan 2:30 och polis, ambulans och räddningstjänst kallades då till platsen. Vägen var helt avstängd i samband med räddningsarbetet och det är för närvarande inte känt vad det var som orsakade kollisionen.